Hello everyone and welcome back to my channel. Before we get started, I would like to ask you to subscribe to my channel, to like, to enjoy, and to share my videos. So today I'm talking with Henrik. Welcome. Thank you. So could you please introduce yourself? Yeah, my name is Henrik Munt. I live in Sweden, and well, I met Helga at the Polyglot Gathering in Prague this May, and I'm quite new to this what you call it language world. I for a year ago I started to learn French for myself. That's my first language that I learned by myself. Mm, So this is a quite new interest. mm, Um, and I live in Örebro, Sweden. I work with statistics. yeah, yeah. And so how did this new interest for languages arise? So how did it come to your mind to study a new language by yourself and come to a polyglot gathering? Well, I for several years I have some thoughts about learning another language except Swedish and English, but I thought it was too hard and too boring, if I'm gonna be honest. But then for a year ago, I started. I think I saw some video on YouTube on how to get fluent in a month or something. There are a lot of these kind of videos. That was French, and it was quite inspiring. Now I realize it's for me. It will take more than 1 month, but it was quite inspiring to do this yourself and very different from the school language experience that I had. So I started and I found this polyglot community online, and I think I saw some YouTube videos from Polyglot Gathering, and then I look at the activities, and I thought it was what would be an really nice thing to Mm. participate in. So I've learned some French by myself and thought it was fun to meet other people like me. Yeah. Yeah, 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 of course. So, but are you like communicating with other polyglots after the polyglot gathering? Like with me, yes, do you communicate, but Mm. do you communicate with others as well? Yes, I met this guy from Belgium, and we have tandem. We have that like a language exchange. So I want to practice my French, and he wants to practice his Swedish. So Oh, we help each other. So that's very nice. So we talk sometimes here. Yeah. nice. So, Yeah. but he lives in Belgium or in Sweden? Yes, he lives in Belgium. Yeah. I think I met one guy from Belgium. Is this him? His name is Antoine. No, No, not him. it's No, another, not him. No, another. yeah, yeah, yeah. No, there are many Yeah, yeah. people from Belgium and many people who study Swedish. I was really surprised when I was practicing Swedish at the Polyglot Gathering at a language practice table, like several times for several times. And there were very many people who spoke and like fluently in Swedish, Yeah. and I was really surprised. Yeah, Yeah. I was also surprised. Except from you, I met a German guy and an Italian guy, and they Yeah, speak me really, too. really, really good. The German Uh, guy, I don't know, but the Italian, like an Italian guy, I also met one from Sardinia, right? yeah. Yeah, Sardinia, and yeah, he speaks also with very, very good pronunciation in Swedish, and Yeah. yeah, I was really impressed. Mm, Yeah. yeah, Yeah. yeah, That's something with the Swedish language that's maybe you, some people like. I don't know, yeah, or like the culture. I don't know. Mhm. yeah. So, for example, me, so I like Swedish literature, Swedish culture, so Scandinavian in general. Yeah. And of Yeah. course, I like the melody of the Swedish language, but not only like of Norwegian and of Danish, and that's why I learned the three Scandinavian languages. And Ah. yeah, and
Like I never like mix them up, and if I mix something up, I correct myself immediately, you know. And I say, oh, sorry, this Yeah, was Norwegian. Oh, no, sorry, it was Danish. Or no, with Danish it doesn't occur like that. Doesn't happen that often. But between Swedish and Norwegian, like it could, like seldom, but it could happen. Like that I use a yeah. Norwegian word when speaking Swedish, and oh no, sorry. Okay, I think it's fine. It's hard. It's easy to mix them up. Yeah, that's. Yeah, but I, I'm noticed, like I'm aware, Mm. immediately aware that I mix them up, and then Okay, that's impressive. and then Yeah. I say, oh, sorry, yeah, and I Mm. correct myself. Yeah. Yeah, because like many polyglots that maybe are watching this video, they know that I have many different like cupboards in my brain for every language, so that's why I don't mix them up, like a Okay. cupboard for Swedish, a cupboard for I don't know Dutch, another for Spanish. So but maybe the fact that I'm bilingual also helps that I don't mix up languages, because I grew up bilingually. So Yeah, um, that can help you. Yeah, okay, interesting. Yeah. I think because I never mixed up Russian and Bulgarian, um, and yeah, some because like when my parents spoke to me in Russian, I always answered in Russian, and when I spoke like when they asked something in Bulgarian, I was answering in Bulgarian. So yeah. So this was like obvious that when the parents speak, like ask me, or someone asked me in a certain language, I have to answer, have to respond in this language, you know. Yeah. Whilst here in Germany, what I noticed and what I find a little bit strange, like strategy, is that with children, right? In families, so that in bilingual families, right? Like when the for example, the speaker of the other language, of the second language, um, asks something like the child in this language. For example, in Russian, like with the Russian Germans, or Swedish with Swedes as well. Children usually answer in German. So Mm-hmm. yeah, and I noticed this only here in Germany, and I don't know like what's the reason of this. It's not a strategy, but this phenomenon. Maybe like the parents don't really care of. Okay, yeah, could be that. Yeah. And like don't mm, pay that much attention that they answer in the native language. Yeah, maybe. Yeah, but I don't know. Like for me, it was obviously to not to mix up languages, and to save them in my brain, and maybe this Yeah, time I've heard that if you learn languages in the same language group, it's easier. I think a lot of people have some problem with that, Spanish and French and etc. So yeah, mm, it in the future maybe it's good to have some strategy how to deal with that. If I start with yeah. Spanish or something. Yeah, mm, it's common. It's common that people mix them up, like, and but yeah, you like you should be able like to differentiate them in some way, and to tell to yourself, yeah, now I'm speaking Spanish, so, and Mm, period. So no French mm, now, Spanish. mm. Mm, mm. Mm. Ja, men hur är egentligen din metod att lära dig franska? För att du gör det ju på egen hand. Så hur Ja. gör du det? Men precis. Ja, jag försöker ju göra för först att göra någonting regelbundet att varje dag lyssna på podcast, kolla något YouTube-klipp eller film eller vad det kan vara.
Så det är väl det jag gör mest. Sen har jag mitt språkutbyte här nu då med han i Belgien. Det är ju bra. Då tränar ju prata. Det är ju väldigt bra. Och sen har man i min stad, Örebro, finns Franska Alliansen, Alliance Française. Så de ordnar ju aktiviteter varje månad som jag försöker vara med på. Så det är också väldigt bra. Då kan jag också prata med många native fransmän och sådär. Så det är ju också väldigt bra. Ehm, Sen har fick jag läsa någon bok på min nivå då, så att säga, nybörjare eller intermediär. Jag har 2 sådana böcker. Short stories där, här, Richard Simcott och Ollie Richards bok. Är det Richard Simcott också? Ja, jag tror båda inblandad? 2 har skrivit dem tillsammans. Jag tror det, ja. Ja. Så det försöker jag. Det är bra jag har ju fått rekommendationer från många håll, liksom läs mycket för att få ordförråd och så. Och så blev jag också inspirerad på Polyglot Gathering där, det här med att skriva dagbok. Det gjorde jag lite i början när jag började med franskan. Fick jag skriva något så här, då får man ju direkt lite ordförråd på en gång och kolla upp ord och så. Men jag blev lite mer inspirerad nu när jag hörde på han på Polyglot Gathering, så jag har försökt att, inte varje dag ska jag säga, men någon gång ibland tvinga mig att skriva några meningar på franska eller en sida i något block. Det är bra. Då får man också ordförråd och lite grann hur man konstruerar meningar och så. Så att, men mest är det väl YouTube-klipp och podcast skulle jag väl säga. Men vad slags podcast är du intresserad av? Ja, dels försöker jag då podcast som är lite mer anpassat till vi som lär oss då. Så det är ju Inner French, tycker jag är bra. Och så är det, vad heter Français avec Fluency och något sånt där heter den. Det är ju 2 som jag tycker de har bra röster och de pratar, det är inte löjligt långsamt, men de pratar inte fullt så fort som fransmän kan göra. Så det är bra. Och det är ofta intressanta ämnen de pratar om också. Så det kan vara politik eller kultur eller populärkultur och så. Så det är bra. Men sen försöker jag också lyssna på något riktigt franskt innehåll. Den här tidningen Le Monde har ju en podcast de släpper varje dag, kanske 20 minuter. Vad är det? L'heure du monde och någonting sånt där. Och det är dagsaktuella ämnen de diskuterar. Så den försöker jag också lyssna på. Så. Men är det liksom lätt franska det där L'heure du monde? Nej, det är vanlig franska. Är det ju. Så att det är väl lite beroende på avsnitt hur bra det går, men jag tror det är bra att få in den där naturliga franskan också då. Jo, det stämmer. För att jag har hört att så någon har berättat för mig att de förstår jättebra vad som sägs i nyheterna och så där, men inte kan förstå vad som sägs i filmer. För att i filmer är det ju som mer talspråket, alltså som vardagligt. Precis. Och då pratar de jättesnabbt. Men för det där märker jag också, den här vardagsfranskan, den är ju viktig att få in. Där har jag också några typ, Instagram-konton eller YouTube-kanaler som fokuserar lite mer på att ta upp sådana vardagsuttryck. Det är ju superbra och jag fick notera dem där ibland. Det är ju superbra att få det där också alltså. Det är bra det, att det finns sådana videos eller kanaler där de fokuserar på vardaglig franska. Ja, det är viktigt. Så att det har väl aldrig varit lättare än nu att lära sig språk med tanke på alla möjligheter som finns då, digitalt och så. Men är det någon lärobok, någon bok du använder franska eller inte? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså jag läste ju några år när jag var barn, mellan
12 och 15 år kanske läste jag ju franska. Så jag försökte hitta, har jag de där kvar, de där böckerna? Men jag hittar dem inte. Så jag vet inte. Men jag hade faktiskt tänkt, för det är bra att kolla upp lite grammatik och sådär Ja. ibland. Men då får jag göra det digitalt och så. Så att jag har inga läroböcker, nej, utan jag har bara de här böckerna jag köpte då från Ollie Richards där och Richard Simcott. Men så, nej, så inga läroböcker, nej. Men vad är den liksom vanligaste eller bästa grammatikresurs där du kollar upp grammatik? Ja, jag såg i Sverige har vi Utbildningsradion. Känner du till den? Nej. Det är ju en sån här public service-bolag. De producerar ju en del videoklipp, tv-program och så. Ja. Är det en del av Sveriges Radio? Ja, det är en del av public service, så det är ju lite åt det hållet. Ja, jag tror att de är fristående så, men Sveriges Radio, Sveriges Television och Utbildningsradion, jag tror väl de tre är ju svenska public service, så att, ja, så man kan säga att det är nära det. Och de hade i alla fall några bra, ett antal klipp lagom långa. Då gick de igenom olika grammatik. Den tyckte jag var väldigt bra, måste jag säga. Och det var väl vänt egentligen till kanske ungdomar som läser franska på gymnasiet. Jag tolkar det lite så. Men det var väldigt bra genomgång. Om det här passé composé och allt det här som är nog bra att lära sig. Och sen såg jag något YouTube-klipp som jag också tyckte var väldigt bra. Det var bara sån här 15 minuters liksom, snabb sammanfattning. Det här är de viktigaste sakerna i fransk grammatik. Så att man får väl försöka, kanske inte kan lära sig allting på en gång, utan man får försöka fokusera på det viktiga. För det verkar ju vara några grejer som är lite viktigare att lära sig än annat. Passé composé till exempel, tror jag är så. Så kanske lite viktigare än imperfekt, så rent generellt. Är mitt intryck jag har fått. Man kommer, om man ska kommunicera så kommer man ganska långt med det. Men jag tror att en parfait är också viktigt. För att, Jo, det är nog. Jo, man Det är måste nästa steg. Man bör ju liksom göra skillnad, alltså åtskilja mellan saker som är avslutade och saker som, alltså, som liksom till exempel som repeterar sig eller repeterar sig i i någon några förflutna händelser, jag vet inte. Ja, just det. Ja, just det, för att i svenska har vi ju också vänta lite, imperfekt och perfekt. Ja, jo. Till exempel med medan, med de konjunktioner som medan, eller nu kan jag inte komma på ett annat exempel. Ja, nej, men det där är ju, det är klart att man vill ju kunna ta till sig så mycket som möjligt, men jag har märkt en viss prioritering är nog rimligt att göra. Men det får komma successivt sådär. Ja, klart kommer det. Så du behöver inte stressa, den kommer. Nej, precis, det här är ju som sagt någon slags intresse på fritiden, så då kan man ju ta det, man får ta det, det är en långsam process. Det är inte en månad och bli flytande precis, utan det är en långsam process, ett maratonlopp, det är ju så. Det stämmer. Ja, men nu är vi i slutet av vår video, och så min sista fråga är så, vad slags tips eller råd vill du gärna ge till alla som vill lära sig ett främmande språk? Ja, nej, men det är väl att försök göra något regelbundet varje dag. Det är väl ett väldigt bra råd, men också jag tror någon slags extern motivation också, alltså att du har någon du kan prata med eller träna, testa
då har du språket med då har ju någonting du kan, ja, någonting du kan, ja, litet mål, du har någonting att jobba mot sådär va. Så det är väl en bra tips också. Mm. Ja, det stämmer, det stämmer. Det håller jag också med dig att det är bra, det är bra tips, bra råd. Så. Yeah, so thank you very much for your time. Thank you, Helga. Yeah, and I hope this video will be interesting to my audience and will like attract new subscribers to my channel. So yeah, so we will stay in touch. Yes. Yeah. So I wish you a nice day. Yeah, have a nice day. Bye.